Det jag behöver nu är inte samma som när jag var liten. Inte heller samma som det jag behöver i framtiden. Vem är du nu? Vem är jag nu? Säg mig. Hur ska jag göra? Vill jag, kan jag, måste jag? Vill jag, kan jag, måste jag? Material som vi har visat. Vi är superglada. Superglada.